Hej, Robin Selén heter jag, 27 år gammal, bor i Kramfors, Höga Kusten. Jag är uppvuxen på en mjölkgård i Belgien och bor sedan 9 år i Sverige. Och här har jag fortsatt att jobba med mjölkkor, både som mjölkare, förman och driven av eget företag som avbytare, seminör, rådgivare. Jag har gått en del utbildningar inom lantbruk, ekonomi, politik och går för närvarande en driftledarutbildning för att vara väl förberedd och kunna skaffa mig en egen gård i framtiden. Dock är det för oss unga inte så lätt att komma in i branschen annat än att vara anställd. Det är en väldigt kapitalintensiv bransch och dessutom har jag en känsla av en del misstroende eller skeptiskhet mot oss unga. Vi kan till exempel komma med ett förslag om en investering som skulle spara sådär mycket arbetstid per dag. Men utan att ens titta på ens kalkyl man har gjort så får man bara ett stort nej. Man är liksom fast i sina gamla vanor och rutiner. Och vi har såklart inte lika lång erfarenhet. Men vi kan ofta tänka annorlunda än den äldre skaran som har hållit på länge. Jag tycker vi borde bli bättre på att lära oss ifrån varandra och inspirera varandra. Vi står öppen för nya innovationer och tekniker, strategier och planer. Men vi vill ha andra kunskaper utifrån ett annat perspektiv än men så där har vi gjort i 30 år. För den känslan får jag både hos mina kunder men även en del på rådgivningssidan som halkar efter jämfört med en del andra länder. För det finns väldigt mycket som vi kan lära oss ifrån varandra och även en del utomlands som vi skulle kunna ta till oss. För jag som är uppvuxen i Belgien där jordbruksandan är så mycket positivare, där unga vågar satsa, vågar testa nya saker. För det känns som att vi har hamnat i någon slags ond spiral här som gör att unga söker sig till andra branscher utan att ens ha gett den här branschen en chans. Sedan tycker jag utifrån det jag är med om hos mina kunder och i utbildningarna är att man borde fokusera sig mer på att vara företagare och affärsman och arbetsledare. Man är inte själv längre på sin kulle som bonde. Och ekonomi och politik blir allt viktigare och det gäller att vara steget före för att överleva. Och här skulle vi unga nog behöva ha lite hjälp med. För att ta hand om djur och natur och maskiner, det är vi oftast redan duktiga på. Men det är det här ekonomiska och politiska tänkandet som kan vara bristande, även i utbildningarna. Och detsamma gäller personalfråga och arbetsledning. För jag brukar säga att det finns inte något som heter dålig lönsamhet, utan det finns dåliga strategier och beslutstagande. Så en positiv anda, hjälp och support i ekonomiska och politiska frågor, strategier och företagande, det vill vi ha. För att jordbruk ska finnas kvar i framtiden måste vi unga släppas in och ges chansen. Vi har höga ambitioner, vi är engagerade, vi vill testa nya saker, nya innovationer, tekniker. Men det är de här ekonomiska och politiska frågorna, företagande, arbetsledning och kapitalet som gör att vi känner en extrem bromskloss på oss. Och även från den äldre skaran, att vi vill ha hjälp ifrån dem samtidigt som vi vill våga implementera våra tankar. Så det skulle vi behöva ha lite hjälp med.